jag är inte riktigt hundra koll på din grundskola. Gick du på sand? När vad gick du på för något? Nej, jag gick först tänkte jag på engelska, nej. Telmi, ja. Ja. Grundskolan gick ju på Södergårdsskolan först från ettan till sexan kan vi säga. Jag gick 2 år på Vannandalin, men det är ju ingen fara där. Mm. Och sen så gick jag ju då på engelska skolan från årskurs 7 till 9 där jag. 3 år. Mm. Fatt, om jag minns. Ja, för sen så kommer du till Edi. Men jag för mig, du hade jättebra betyg när du kom från engelska, var det inte så? Ja, men det hade jag nog. Att jag kämpade ju väldigt mycket också där. Ja. Det gjorde jag ju. Men sen så blev ju många chockade, tror jag nog, på gymnasiet. Att kanske att jag inte verkade vara så intelligent eller så. Mm. När jag väl kom dit. Att man inte riktigt, att man trodde att de hade gett mig snäll betyg och så. Mm. Trots mitt hårda arbete bakom det. Mm. Vad heter det? Var det något som du tyckte var svårt innan du kom till gymnasiet? Jo, men det är just det här med att kunna... Jag vet inte, de här... just inför prov och inför alla... Ja, men examinationer av ett eller annat slag tror jag har varit väldigt svårt för mig att kunna tidsanpassa det. Ja, hur man strukturerar det. Och planerar. Ja, innan. Precis. Jag har inte kunnat liksom planera eller mitt vardag på det sättet ute efter skolan eller så. Det har varit svårt, ja. Jag tyckte. Hade du någon hjälp eller gjorde man någonting i grundskolan? Det var ingen som tänkte på något eftersom det gick så bra, eller? Men det gick ju inte bra de första åren. Först årskurs 7 och årskurs 8 var det ju lite tufft och så. Men jag hade det ju väldigt tufft hemma också då. Ja. Så att jag tror nog inte... Jag pratade ju väldigt mycket med kuratorn under den tiden, så jag antar att de visste att det var någonting på gång eller så. Mm. Kom ofta för sent till lektionerna, ja, hade lite problem med frånvaro när man då började röka och allt det här. Och det är klart, alltså, alla lärare var ju uppmärksamma på det, och jag träffade någon lärare för bara ett par månader sedan på en sån här IS-konferens hade vi. Då så sa han ju då att jag var väldigt trotsig av mig. Okay. Och så, ja, under den tiden. Så att då, och det var ju... Det var ingen tvekan om det, eller så här, att jag var lite emot lärarna under den perioden. Redan på engelska? Och så, ja. Men det kanske... Ja. Ja. Och sen, men det räddade du ändå ut ganska bra. Men till mig var det ju egentligen inte... Alltså det var stress att planera, inte direkt så läs och skriv, men du fick ju inte... Du hade väldigt svårt att fokusera. Det var när lärarna gav stora uppgifter, fick du ofta panik i slutet, eller hur? Ja, just de stora uppgifterna och så, när det handlar om att man ska läsa mycket och så. Ja. Och så gillar du inte matten så där fantastiskt i början. Nej. Nej, men det kan jag påpeka om att jag på engelska skolan fick, för vi har ju, eller vi hade ju där olika grupper av matte, precis som vi hade på ED, men då var det ju verkligen så här, ja, de som har MBG matte får gå i den här gruppen, G i den här gruppen och IG och bla bla bla, liksom. Det var ungefär 4 olika grupper. Och då var det så här ungefär halvstora klasser, men i... Jag vet, kommer inte ihåg om det var 8:an eller 9:an som jag ofta... Jag gick ju ofta på extra class, alltså sådana här extra lektioner. Och sen så fick jag ju ofta hjälp av min lärare, alltså en mot en person. Alltså så här, att jag bara satt med honom och så fick jag mycket hjälp där då också. Och det tyckte jag hjälpte väldigt mycket i matten när jag var i mindre grupper då. Och fick mycket individuell hjälp, precis som det var hos dig.
Och det var nog det jag tyckte var svårt. Alltså, de första åren var ju att vi hade en väldigt stor klass där i matten. Ja. Och att det senare blev mycket lättare för mig när jag fick mer riktad hjälp mot mig då. Plus att bli lite, lugnare också. Då hade ju svårt att koncentrera när det var många. Det blev ju lätt störd. När det var, när det var väldigt lätt störd. Men du var ju fantastiskt. Du räddade ju ut alla betyg. Trean gick ju bra. Tvåan då fick du slita som ett djur i slutet. Det var mycket panik. Men var det att bli vuxen? Nej, men sen så var det var struligt med andra saker runt också, tror jag, fortfarande hemma och grejer. Och, det var en del olika grejer som störde det, vet jag. Men det var ju, trean jag för mig, den var väl jättebra, var det inte det? Jo, jag tror nog att det gjorde mycket att jag, för det var ju nog det också som inspirerade mig väldigt mycket till att bli lärare själv, är ju att jag blev så förstådd av er, tycker jag. De lärare jag kom närmast, och det var ju du, Bibi och Hans. Hans var ju inte ens min lärare under den tiden, men Stefan och lite så. Jag tyckte att det gjorde väldigt mycket att man kunde ha en, vara så öppen med er och prata och säga att men jag klarar inte av det här just nu, liksom, och så. Och att jag inte blev pressad heller. Men det känner jag att jag inte blev. Alltså inte, jag blev positivt pressad när jag behövde det, liksom. Men det var inte så att det var mellan liv och död. Och det var skönt att det inte fanns en sån barriär. Ja, Bibi har ju alltid försökt styra. Som det kan bli ibland, kanske. Ja, vi har alltid försökt styra upp vad du ska göra, när du ska göra det och så. Jag vet inte själva hur ni gjorde det, eftersom jag inte ens liksom tänkte på att det kanske har med min ADHD att göra, eller att det har ens med mig själv. Jo, förstod att det har med mig, men alltså, men jag trodde inte jag hade Men det här är ju spännande, för det, vi pratade väl lite om det eller nämnde, men du har ju alltså i vuxen ålder tagit tag och gjort en ADHD-utredning. Ja, inte än, men det är ju på remiss där. Så den är på remiss, snart. Ja. Jag tror du kommer få bekräftat det. Ja. Nej, men just där, när det är stora uppgifter, när det är svårt att greppa, var ska jag börja, hur mycket ska jag lägga tiden på det ena och vad ska jag göra? Ja, precis. Ja. Men det var ju väldigt tufft. Ja, men alltså vilken typ av lärarutbildning är det du går mot? Är det gymnasielärare eller? Ja, gymnasielärare med inriktning mot samhällskunskap och religion. Ja, men det är ju skitkul alltså. Ja. Och du har läst 1,5-2 år, du har ett uppehåll detta året, eller vad är det? Nej, jag har läst 4 år. Du har läst 4? Ja. Och så då har du hjälpt mig 1 år kvar och med start i höst? Ja. Ja, gud vad häftigt. Ja, men då hoppas jag... Jag har kommit långt där med. Ja, men det är ju alldeles fantastiskt. Nej, du har gjort otroligt bra, Maria. Det är skitkul alltså. Och jag tror just det här att man inte har haft det så enkelt. Det kommer göra att man blir en väldigt bra lärare. För man, dels har man empati och förståelse för andra. Men sen vet man också att det måste vara hårt jobb. Annars löser man ju inte ut grejer, tyvärr. Det är ju liksom... Ja, nu stänger jag av här lite.